God afton och shalom vänner. Profetisk uppdatering måndag 1 januari 2024. Nyårsdagen. Och jag vill ta upp en artikel i tidningen Dagen som jag inte har kollat upp förut. Det är 4 pingstpastorer som utmärker sig. Dan Salomonsson, Hans-Erik Bylund, Ulf Sundqvist och Niklas Lindgren. Och jag citerar en del av artikeln här. Våra hjärtan brister när vi ser hur oskyldiga civila drabbas. Men samtidigt som vi sörjer vill vi inte att sorgen ska förlama utan leda till handling. Vi vill inte ryckas med i den polariserade debatten utan vill tillsammans med våra samarbetspartner vara en röst för hopp mitt i lidande och hopplöshet. Vi vill tro på och planera för framtid, rättvisa och fred samtidigt som vi agerar tillsammans för att möta de akuta behoven idag. Vi sörjer också över hur både antisemitism och islamofobi växer sig starkare världen över i krigets kölvatten. Vi tar avstånd från denna hatets, avhumaniseringens och polariseringens retorik. Vi uppmanar också Sveriges regering och andra makthavare att kraftfullt agera för fred och frihet, både i det vi brukar kalla det heliga landet och i andra konflikthärdar runt om i världen. Vi behöver också göra allt för att säkerställa att civilbefolkningen alltid skyddas i väpnade konflikter och att det ges möjlighet till säkra platser som hjälpinsatser. Vi vill också vädja till regeringen att ge oss chansen att snarast återuppta vårt långsiktiga biståndsarbete i Palestina, ett arbete som vi vet bygger hopp, framtidstro och fred. Vet ni vad jag kallar detta som denna artikeln uttrycker? Jag kallar det ryggradslösa, religiösa floskler. För det första finns det inget Palestina. Att ledare kan vara så okunniga är mer eller mindre skandal. Att vänsterpolitiker och antisemitiska sossar utan grund utropade Palestina ska väl inte pastorer hänga på, eller? Och för det andra, ett område med araber som styrs av en terrororganisation som de själva har valt och som inte kan uppfylla ett enda krav som måste uppfyllas för ett självständigt land eller område, det är inget land. Dessutom är namnet Palestina helt missvisande och det borde verkligen pastorer känna till. För det tredje. Hur i hela friden kan man be om att fortsätta sända bidrag till Gaza? Dessa pastorer vill alltså fortsätta att pumpa in pengar som Hamas-nazister lägger beslag på. Bidrag som han har lagt beslag på i alla år och som vi vet går till vapen och att bygga tunnlar i ett enda syfte, att utplåna Israel. För det femte, Israel gör redan allt för att civilbefolkningen inte ska drabbas i Gaza. Men befolkningen har tyvärr tillåtit Hamas att göra hela Gaza till ett enda stort vapenförråd med otroliga tunnelsystem och ett enda mål att utplåna Israel. Majoriteten av de civila firar massakern med Hamas. Så illa är det. Ska vi ta det igen? Israel kämpar för sin existens mot demonisk ondska och gör allt för att civila i Gaza inte ska drabbas. Terroristerna i Hamas gjorde och gör tvärtom allt för att skada. De gjorde allt för att massakrera, lemlästa och mörda civila i Israel.
De har sagt att de ska göra det igen och igen, om de får tillfälle. I Gaza hjärntvättas barnen från födseln att hata Israel och judarna. De får lära sig att det bästa de kan göra i livet är att döda judar. Sånt går inte över på en dag eller ens en generation. Det kräver mångårigt hårt arbete. Och det är lätt att sitta som besserwissrar i Sverige långt bort från Israels kamp och det trauma som folket lever i, befinner sig i. Chockade över hatet och de djävulska dåden mot dem. Ändå skickar Israel ständigt hjälp till Gaza, till Gazas civila, och har så gjort i många år. Trots att Israel inte har någon som helst skyldighet att göra det eller något ansvar för befolkningen på Gaza. Ta en titt på den här bilden och vad Amir skriver. Israel måste vinna eftersom vi inte har någon annanstans att ta vägen. När vi nu äntligen har en regering i Sverige som fattar rätt beslut och stoppar pengar som missbrukas och går till giriga onda människor, ska då kristna börja kräva att det ska påbörjas igen? Det är ju bedrövligt. Bedrövligt är bara förnamnet. Det här handlar inte om okunskap. Det handlar om ovilja att se och höra och förstå sanningen. Kanske feghet för att hålla sig väl med den här världens människor och tala som världen. Hellre än stå rakryggade för Bibelns sanning och Guds plan med Israel. De kanske fortfarande har Rick Warren som guru. Amerikas farligaste pastor. Sa jag, just det jag sa det. Och i tidningen på samma sida finns en länk till en tidigare artikel i Dagen som skrev 16 december som säger: Sverigebördig talesperson i Israels armé. Hamas mål är att förinta. Dagen i exklusiv intervju med Jonathan Kontrikus, talesperson för israeliska försvarsmakten. Där kan man gå in och läsa och få höra sanningen, eller läsa sanningen. Dessa pastorers rädsla för så kallad polarisering riskerar ju att leda till att de hamnar långt bort från Bibeln och kärleken till sanningen faktiskt. De låter precis som media, mainstream media, som försöker förvrida och vrida och vända och få det att låta som när det handlar en konflikt mellan två folk. Och vi tar inte ställning för någon sida. Vi står på de utsatta sida. När det i själva verket handlar om en kamp för en fredlig, demokratisk nation, Israel, med ett folk som är hatat utan orsak. Som står emot sataniska terrororganisationer och nazister. De kan planera för framtid, rättvisa och fred. Samtidigt som de skickar pengar till de stackars människorna som vill förgöra Israel. Och slutföra det Hitler påbörjade, som de säger. Att utrota alla judar. Vi befinner oss i samma andliga mörker som under andra världskriget. Och ännu värre, för nu är det globalt. Guds land och hans egendomsfolk är utsatta för fruktansvärda attacker. Då står man inte neutral som kristen och gör som mainstream media. Är det feghet för att hålla sig väl med muslimer och islam? Eller vad är det frågan om? Kan man undra. Ska pastorer låta som papegojor och frukta för så kallad polarisering? Är de så påverkade av den antikristna globala agendan som de viker ner sig så lätt?
När jag hade skrivit ner mina tankar här och var klar i princip, då kom det en mail med Gatestone, deras nyhetsbrev. Ja, och så blev jag påmind om än en gång. Och det är naturligtvis så att pastorerna måste hålla sig väl med den stora kyrkofamiljen. Och jag citerar här delar från Gatestone. En grupp som konstant tillgriper moralisk likvärdighet är patriarkerna och överhuvudena för kyrkorna i Jerusalem. En snabb titt på deras reaktion på krisen tillsammans med svar från den israeliska ambassaden i den heliga stol, ursäkta, jag tror det ska stå oheliga stolen, illustrerar problemen med detta hållningssätt. Denna moraliska likvärdighet föreslår att båda parter i konflikten har lika stor skuld och moraliskt ansvar för konsekvenserna av deras handlingar. Medan många världen över hade integritet nog att fördöma det fruktansvärda brottet, namnge förövarna och erkänna Israels grundläggande rätt att försvara sig mot illdådet, lyckades patriarkerna och kyrkoöverhuvudena inte frambringa någon sådan moralisk klarhet. Den israeliska ambassaden fann deras uttalanden extremt nedslående och frustrerande, eftersom de uppvisade precis samma omoraliska lingvistiska tvetydighet som suddade ut gränserna mellan vad som hände, vilka som var pådrivande och vilka som var offren. Ambassaden tillade att det var särskilt ofattbart att ett sådant sterilt dokument skrivits under av människor med tro. Återigen uppmanade de kyrkliga ledarna till en nedtrappning av kriget. Den israeliska ambassadören till den heliga stolen, Rafael Schutz, kallade uttalandet för stötande och kom med ett långt svar med en genomgång av händelserna. Han påminde de kyrkliga ledarna om att det som faktiskt hände var att våldscirkeln, typiskt uttryck med falsk symmetri, startade våldscirkeln, alltså inom situation, med en oprovocerad brottslig attack av Hamas och islamiska jihad. Patriarkerna avstår från att nämna deras namn. Mördade över 1300, 1300 israeler och personer med 35 andra nationaliteter, varav de flesta civila. De våldtog även kvinnor, brände spädbarn, halshögg folk och tog gisslan. Ja, det finns ju mer fruktansvärt att räkna upp som inte nämns här. Samtidigt avfyrade de en stor mängd missiler och raketer mot civilbefolkade samhällen i Israel, städer, byar, kibbutzer. Ambassadören tillade att Israels handling i självförsvar är riktad mot Hamas och islamiska jihad. Israel riktar inte avsiktligt in sig på civila. Det är välkänt att IDF varnar civila palestinier med hjälp av flygblad, sms och till och med telefonsamtal för att de ska kunna evakuera områden som ligger nära militära mål innan de angrips. Medan IDF gör allt de kan för att minimera civila dödsfall, så gör Hamas och andra palestinska terrorgrupper allt för att maximera dem. Inte bara genom att urskillningslöst mörda israeler, utan också genom att gömma sig bland den egna civilbefolkningen och använda dem som mänskliga sköldar, vilket resulterar i oproportionerligt höga palestinska dödssiffror som avsiktligt skapas av Hamas. Med tanke på detta, fortsatte den israeliska ambassadören, så kan patriarkernas uttalande bara ses som orättvist, partiskt och ensidigt.
Slut citat. Och jag tycker att vi kan hälsa nämnda pingstpastorer och övriga kristna ledare som intar samma fega ställningstagande de här orden. Det räcker inte med att man säger att man förkastar eller tar avstånd från antisemitism och islamofobi och allt vad det är. Jag vill också säga, varje muslim som omvänder sig till Gud, till den sanne, evige guden, tar emot Jesu frälsning, vittnar om att de får Guds kärlek till judarna och Israel. De ser klart och får kärlek till sanningen. Och de förstår Guds plan med Israel och står på Israels sida. Det borde alla kristna göra, som läser Bibeln och tror på Bibeln. Man vinner ingenting med att kompromissa med Bibelns sanning. Ingenting. För kärleken, den äkta agape-kärleken, Guds kärlek, har sin glädje i sanningen. Jag läser från psalm 11, vers 7. Ty Herren är rättfärdig, han älskar rättfärdighet. Det rättrådiga ska se hans ansikte. Psalm 32 och 11. Var glada i Herren och fröjda er, ni rättfärdiga, jubla alla ni rättsinniga. Ordet här som översätts rättrådig och rättsinnig i svenska, ett mycket vanligt hebreiskt ord, yashar. Om man frågar om vägen till exempel i Israel och svaret är yashar, då betyder det rakt fram, kör rakt fram. Ordet betyder också rättvis, rätt, rak och uppriktig. Det beskriver alltså någon som vi på svenska skulle kalla rakryggad. Rakryggad. Vi är inte kallade att kompromissa och hålla oss väl med denna världen. Och vet ni vad? Vi struntar fullständigt i om vi blir falskt anklagade för att polarisera. Guds nåd, hans kraft och kärlek gör oss rakryggade och rättsinniga. Det är vår kallelse. Och jag vågar påstå att Gud gläds över varenda en som står på Israels sida idag. Som står med Israel för att stödja, uppmuntra, trösta och hjälpa. Amir Sarfati har lagt ut en text av Hillel Fol på Telegram som jag läser upp. Citat. Om jag misslyckas och jag läser eller tittar på något tar det mig timmar att kunna ta mig ur det. Det dödar mig och triggar mig fruktansvärt varje gång. Allt eftersom dagen fortskrider blir fler soldater kritiskt skadade. Fler skadade, mer trauma. Mer PTSD, posttraumatisk stresssyndrom. Och på den digitala fronten, fler lögner, fler blodsanklagelser, fler galningar som blir virala med sina lögner om Israel. Jag försöker ta en paus och stänga av mina sociala medieappar så att jag kan rensa tankarna. Men det varar inte länge eftersom jag känner att jag har ett jobb att göra. Så jag hoppar in igen. Ner i leran, giftet, hatet. Jag är omgiven av det. Alla lögner. Propagandan. Hets mot folkgrupp. Bilderna på Hitler och ropen på min och min familjs död. Jag blockerar, ofta, men det sipprar in, för att jag är mänsklig. Och sedan går solen ner. Jag tar en tugga och försöker slappna av. Jag misslyckas. Sorgen är helt enkelt för överväldigande, för allomfattande. Jag ger upp. Jag lägger ifrån mig telefonen och försöker rensa huvudet med lite Netflix och hoppas på att somna.
Och om jag har riktig tur sover jag hela natten utan mardrömmar. Och sedan, det är morgon, skölja, upprepa. Vi kanske alla spelar macho, men det är så de flesta av oss känner. Det är outhärdligt. Vi kommer att vinna det här kriget, men då måste vi utkämpa ett nytt krig omedelbart. Kriget tillbaka till den mentala hälsan. Inte säker på vilket krig som kommer att bli mest utmanande. Hela landet befinner sig i ett djupt trauma. Vi var inte inställda på den här nivån av ondska och grymhet. Vi vet inte hur vi ska hantera det, hur vi ska smälta det och hur vi ska bekämpa det. Vi måste lära oss snabbt, för jag vill inte tänka på alternativet. Be för oss, det är en lång väg att gå. Slutcitat. Här kommer nu en video om ett mirakel som hände i Jerusalem. När en judinna blev ombedd av sin väninna i norra Israel att ta ett foto över Tempelberget från en speciell plats på Oljeberget. Och fotot skulle användas till ett arbete för ett företag. Och misstag hamnar hon ensam i östra Jerusalems arabiska kvarter en kväll. Som ni vet blir ju översättningen lite konstig ibland, men jag hoppas att det ändå framgår vad som hände. Det som översätts KH med stora bokstäver, det ska vara hennes namn, Hanna. Så vet ni det i förväg. Och jag tycker det finaste i det här undret faktiskt som det var, det är när den här rabbinen säger, vad gör en jude i en situation när man är desperat, när man är helt utlämnad? Jo, han eller hon börjar sjunga eller läsa psalmerna. Bibelns saltarbok. Det var vad hon gjorde. Och Gud ledde henne och räddade henne. Och allt slutade lyckligt. Så att det här är ändå en lite positiva nyheter så här på nyårsdagen. Men vi ska inte stoppa huvudet i sanden och låtsas att vi är neutrala och kärleksfulla när vi intar någon sån här ställning som dessa patriarkaler. Och den organiserade ekumeniken. Vi är fria att följa Guds ord och vi är fria att stå för sanningen och stå med Israel i den här tiden. Och Gud har sin väg med Israel. Han har sin plan för det judiska folket och han verkar mitt i mörkret. Är han där? Mitt i mörkret är han där. När vi ber för Israel så är det först och främst de messianska judarna. Att de ska få nåd och läkedom och kraft att sprida Guds ljus och kärlek. Och vi ser hela tiden kommer vittnesbörd om att judarna söker sig till Bibeln, till psalmerna, till Israels Gud. Och det är ett steg i rätt riktning och det ska vi tacka Gud för och välsigna dem. Så jag tackar för mig då för idag och önskar er Guds välsignelse, fortsatt gott nytt år. I want to tell you an amazing, amazing story. Now, if I tell you, I hear stories all day. People contact me, email me, call me and stop me telling me stories. This is by far one of the best stories I ever heard. This is unbelievable. But it really illustrates the point we're talking about. So a girl, she's 23 years old. She asked me not to mention her name. We'll call her Hannah Weinstock. Let's call her Hannah Weinstock. I hope nobody's name here is Hannah Weinstock. So she calls me up. She says, Rabbi, I have a great story to share with you. I was like, okay, go. She said a few months ago she was in Eretz Israel. She was in Israel. And she was staying in Tzfat for Shabbos.
And she said that she wasn't feeling so well. She was dehydrated a little bit. She really was having headaches. She was feeling nauseous. And she said that she decided, instead of saying Matzah Shabbos Sundays throughout the weekend, she was supposed to stay there for a longer time. She'll go back to Harnof where she was staying at, and she'll come back, she'll rest up. She goes back to Harnof. She rests up Sunday afternoon. She gets a call. She's in bed, not feeling so well. She gets a call from a friend in Haifa. And their friend says, Chana, I need a favor. I'm working on a project for a certain company, and I need a picture from the Har HaBayis, from a certain angle on the Har HaBayis. Now, you can get that angle, that picture, if you stand on a certain place on the Har HaZaisim. So she asked Chana, could you please go to Har HaZaisim, take a bus, Shar Shechem, and you'll get there, and you'll stand there. And she told her exactly where she has to be. Anyways, Chana wasn't feeling well, but she really wanted to do her friend this favor, so she gets up, Mamish Mesiras Nefesh, and she takes a bus down to Shar Shechem, and by Shar Shechem, she was supposed to take another bus, and she wasn't feeling so well. Her head was a little, you know, it was spinning, and she told me she was nauseous, and she noticed that there was a blue and white bus that pulled up. Now, blue and white, blue and white is the color of the Israeli flag, by the way. And it's interesting that Arab buses, their colors are blue and white, and the color of the Arab flag, which is green and red, that's the color of the Egged buses, the Israeli buses. So it's very interesting. So, you know, she wasn't feeling that great, and she wasn't thinking. So she sees that there was a blue and white bus pulling up. She was using Google Maps, by the way, to get around, to get to Har HaZaisim, and never do that in Eretz Yisrael. And she gets onto the bus. She gets onto the bus, and she wasn't feeling that great. She didn't notice anything. She sits down, and she falls asleep. She falls asleep. She wakes up 25 minutes later. And she wakes up, and she sees, she must have realized that she missed her stop, the bus stop. She was only supposed to be on the bus for 5 minutes. Within 2 minutes, she fell asleep, and she, 25 minutes later, she wakes up, and she's in the middle of Eastern Jerusalem. She doesn't realize it yet, though. But she knows she has to get off the bus because she went too far. So she gets off the bus and she crosses the road to take a bus back from the direction she was coming from. But the problem is, because she was in Eastern Jerusalem, there was no real bus stop where she could find the bus. So she's waiting there alone, standing alone, stranded. She didn't know this, but it was actually the first night of Ramadan. First night of Ramadan, it's empty. It was towards evening and all the Arabs were home. They were breaking their fast. By the way, you can't believe, if I wouldn't have heard this myself, by the way, this is just an unbelievable story. So listen to what happens. But it's a true story. It's true. She told it to me. I spoke to her 3 times, asking her all the details. So she gets off the bus. She's waiting for the bus stop to take her back from the direction she came from. She can't find the bus back. So she starts walking in the direction where the bus came from, where she came from. So she walks, and she sees that there is a settlement. She walks into the settlement and immediately she realizes that she must be in Eastern Jerusalem because, first of all, the way the houses were, they were shuttered up, there were no street lights. I mean, and there were posters plastered on the walls from different, Palestinian heroes that gave up their lives killing Jews. And she can't read Arabic. By the way, now when I spoke to her, she learned Arabic. So just in case she ever gets involved in such a situation like that again, but she reads, you know, she sees the pictures of the different Palestinians, and she realizes she's in trouble. She takes out her phone, and her phone is out of battery. Her phone died. So there she is, stranded alone in Eastern Jerusalem. Nobody's on the street. She doesn't know where to go. She doesn't know what to do. And of course, what does a Yid do in a situation like this? Shir la mahalo tesoina ele arim ayin yavo ezri. She starts saying Tehillim. And she's mumbling chapters of Tehillim, and she's really, really nervous. And she says, look, I got to make a shtadlus. I got to get out of here. So what's she going to do? So she decides she's going to look for the house that doesn't look so Arabic. It looks nice on the outside. Light comes out of it. The grass in the front is taken care of. So she sees a house, and she decides to knock on the door.
She'll take the risk. There are no Palestinian posters hanging on the walls of the house. She knocks on the door, and in her mind, she tells herself that she's going to present herself as this social justice, pro-Palestinian, Californian UCLA student that's trying to write up a essay on the Palestinians, and she's working for their cause so she can save her life. But she knocks on the door, and she already in her mind, she already knows what she's going to say. She's only going to speak English, pretend not to know any Hebrew. And this woman, must have been a 19-year-old Palestinian girl, opens the door. She opens the door. She's wearing a hijab, and she's wearing all the shemayna begodim of the Arabs. And she looks at her, and she says, Chana? And Chana's caught off guard because Chana says, I'm supposed to be this social justice, you know, pro-Palestinian girl from UCLA in Los Angeles. Like, so this girl, this Palestinian girl, schleps her in, gives her a gigantic hug, and pulls out a card from off the shelf that Chana had written to her 6 months earlier. And she says in Hebrew, Arabic Hebrew, she says, Chana, yesh li takartis. She said, I still have your card. And this girl is so excited to see her. And Chana suddenly realizes who this is. And she remembered that 6 months earlier, she was actually running a program for Aish in Israel. And she was staying at the King Solomon with a group of girls. And she was there for 3 weeks. And she decided 6 months earlier that she's going to keep a notepad. And every person she meets, any staff member, the receptionist, the waitresses, the cooks, the bellboy, whatever, anybody in the hotel, she'll write down their names, their shifts, their interests, and she'll make it a point to really connect with every single person. So she told me she had around a list of 50 names in that notepad. 50 names. And she knew Mahmoud, Muhammad, it doesn't matter. Every Arab name is really, it didn't matter to her, everybody. And she said to me, the last day when the trip, they were about to check out of the hotel, they had this last breakfast. And by breakfast, she noticed that there was one staff member, she must have been new, this Palestinian girl. She's standing at the coffee station, handing out coffee, pouring coffee to every single person. And she says, well, I haven't seen you. What's your name? And she introduced herself, and they started schmoozing. And this Palestinian girl said, I want to go to medical school. I want to become a doctor. But I need a job. I have to save up some money, so I'm here. And I have a lot of family members here. They got me this job at the King Solomon Hotel. And she wrote down her name as soon as she went back to the table. And before she left, she made sure to write thank you cards to every single person. She didn't have money to give tips. And the last thank you card she gave to this girl who she had just met by the coffee station. And now she's face to face with this girl in Eastern Jerusalem. And the girl remembered her. And she said, Chana? And she takes out the card off the shelf. And she says, I still have your thank you card. Now, she's so excited to see Chana. She thinks that Chana came to visit her. Because she said to her before, and she said, you know, come visit. So she pulls Chana into the kitchen where all the Arabs, they're breaking their Ramadan fast. And a lot of her family members were staff at the King Solomon. And everybody recognizes her. Chana, so nice to see you. And she plays along. And 15 minutes later, she can't wait to get out. She says, you know, it's so great. It's so nice to see everybody. And she says, is there a bus back? You know, can I take a bus back? And they looked at her. They said, no, there's no bus. You can't take a bus back. There's no buses right now. But the uncle said, I'll drive you. I'll drive you back to the bus stop. By Shimon HaTzadik, and you could take the train over there, the light rail to wherever you have to go. And she said, no problem. So she gets into the car with this Palestinian, the 19-year-old Palestinian girl with her uncle, and they come to the security checkpoint, and the Chayal looks into the car, and he sees like a Jewish girl with two Palestinians, and he says, Hakol beseda?
She said, yeah, these are my friends, you know. And they dropped her off. And the next day she went to again to the King Solomon. They worked at the King Solomon and she thanked them profusely. But when I shared the story with people, I asked them, you know, what are you more impressed with? Are you more impressed with the Hashgacha Pratis? Or are you more impressed with a girl that stayed present and wrote down everybody's name, their jobs, their interests, and tried to connect in a genuine and real way with every person she met? And to me personally, I know that Hashem is great. I know Hashem runs the world. Hashem is, of course, that's, to me, that's, yeah, that's a miracle, but it's not half as impressive as a human being taking the time, staying present, staying in the moment, trying to connect with every single person. Because we have to understand that if we want to develop deep and meaningful relationships, we have to be people that understand that Amokim Asherat HaOmedol of anybody who comes into your consciousness, anybody who comes into your life, it doesn't matter if it's for a fleeting moment or if it's forever. Just stay present. That's the only way you can develop a relationship to begin with. We live in such a fast-paced world, it's unbelievable. But just stay present. There's so many people who are vying and desperate for attention. Just give them the few minutes you have in a real and genuine way.